Er vi samlere? Ja. Jo, det var så här att vi hade sagt från början i projektet att vi skulle göra en restauration av en betesmark. Och det hade läckt ut att vi hade det på programmet. Så markägare här uppe, en dam från Stockholm faktiskt, hade noterat det genom att hon är med i en strandförening. Som vi ska, Keldhagen strandförening. Hon är medlem i den. Mm. Och då hade det läckt ut att det här, att restaurera en strand, det skulle vi göra i projektet. Så hon har av sig själv. Stockholmare är det människor det är. Ja. Fast en sämre sak. Jo, men... Nej, de har ju vattnet som fanns. Det är jättebra. Så hon hörde av sig till Jan Larsson och sa att min mark ställer jag till förfogande för det här. Vad bra! Och det var den här marken som går till det stängslet där borte och det stängslet där. Och det vi skulle göra då, det var att vi skulle ta bort, precis som där borta, att vi skulle börja med och så ta bort vass. Och ja, helt enkelt fritse till den här ytan som såg ut likadan som på andra sidan stängslet. Det gjorde vi alltså inte i våras utan förra våren. Så det här lilla ytan blev alltså skolexempel för den större ytan där borta kan jag säga. Och du märkte ju redan här att stängsle och få bort vassen och få hit djuren, det kostar så lite och är så enkelt. Så att det var det som egentligen gav oss råg i ryggen för att ta det större området där som vi tittade på alldeles nyss. Så det här var det första. Och vi har egentligen inte gjort något annat än att vi började med röjningsaggregatet som du körde och så brände vi och så att vi fick en någotsånär slet yta. Och så sen i alldeles precis i början på juni, så vi hade stängsle också i mitten på maj och sen i början på juni så släppte han hit får. Så här har varit lammbetet alltså, eller vad heter det, får heter det, fårbetet har det varit. Och så här har inte varit någon nötkreatur. Och de märkte ju förra året att de var inte så bra på det här med vass. Och då så har Örjan, som han heter, som har lammen här, då har han ökat besättningen i år. Och nu kan ni se resultatet, det är inte mycket kvar av vassen i år inte. Och ändå så är det tre veckor sedan det har varit någon lamm här. Så att är det bara tillräckligt mycket djur så blir det bra alltihop. Och ändå har tillväxten här av gräs har alltid varit bättre i år än på väldigt länge. Det är Örjans mark som ni ser söderut där. Nej, Jan Olof. Min, nej men det är han där. Örjan som betar där. Ja, jag sa fel. Det är vi in på markägar frågar, de är rätt känsliga. det var jo. Ja, Norrus mark och Örjan, och det har han gjort jättelänge, eller hur? Ja, det har varit lamm alltid. Just det, precis. Och då ser det ju som där borta. Ja, utan att han hjälper mig så har lammen gått. Just det. Och på avstånd så här så ser ni ju den här våglinjen som ligger på det här avståndet från marken. Som så högt som lammen når. Ni har tre exempel. Ja. Och så där before och after. Ja, just det. Ja, nu är det. Vad säger du? Jo, det kan vi säga. Ja, vi har olika stadier. Ja, just det. Precis. Och där var det ju en kraftig ö med träd då, som också blev, som jag tyckte, lite väl kraftigt nertagen. Men det kanske ska vara så. Det kommer igen, ska du säga. Ja. Mm. Det gör nog, om det beror på hur hårt man betar. Du gick med där borta på Stavråden, tar jag ner alla tre. Det var träd, ja, just det. Jag sa nej, inget har varit där när jag var barn och det ska bort. Så du åkte, ja. Det var en rätt så ordentlig trädunge som du gav dig på. Och du är ju granne med de som äger den marken där, som inte har gjort någonting. Vad säger de då? Har de några synpunkter på det? Tycker de inte att vi snart ska göra likadant där? Ja, jag har inte så närmare. Har du inte? Men, nej. Man kan ju tro att de blir avundsjuka. Ja, det är ju viss skillnad. Nej, jag tycker när man ser på det då att det går så lätt, va, så är det inte mycket att resonera om att fortsätta.
Det er ingen jättesvår åtgärd alls. Och det är väldigt många tror att nej, men det får man med ändå inte. Man får inte ut på stränderna och så håll på för det där viset. Det är inpräntat nu för tiden, att man får inte och får inte och får inte. Och det kommer artiklar i tidningar om någon som gör någonting på stranden som det var nu för ett tag sedan. Och att han blir anmäld. Ja, då blir han väl anmäld antagligen för att han har gjort någonting där han borde ha gjort en sån anmälan till länsstyrelsen innan han satt igång. För det var en ganska stor apparat när, vad heter han, Leif Pettersson gjorde i ordning sin badstrand ute i Katamarsvik. Men han har ju inte jorden att skylla på liksom. Nej, för det var inte jordbruksmark. Så läser folk det i tidningarna att det är inte värt man gör någonting åt det här, nej, det får nog vara. Jaha, och då blir det så att det växer igen allt upp. Så. Men det kanske behöver det inte. Det här kommer ut. Jo, vi fortsätter. Här kommer ett vattendrag. Det vattendraget går precis i kanten med vassen. Det ger inte alls så mycket som det vattendragen där borta. Det ger ungefär 500 miljoner över år då, i genomsnitt. Men det räcker för att det här skulle kunna bli en gäddfabrik. Den här ytan här blir översvämmad precis som alla de andra. Så här skulle vi kunna ha en gäddfabrik. Den naturliga vallen mot marken, den har vi här. Och om vi inte förr så finns den borta i järnbanken. Så att det går jättebra att ha en gäddfabrik. Så det blir mer jobb på sportfiskarna. Och sen när vi kommer över på andra sidan vägen från landsvägen och kommer bort där, så har vi ett gänge. Där kommer vi göra en fosforfälla. Det ska vi försöka göra med det här projektet pågår. En fosforfälla av en speciell typ som Janne får berätta om sen. För han har haft de kontakterna med KTH som behövs att man ska förstå hur de gör det. Det är ju att man, grev upp en betydligt större bredd på diket. Och sen så lägger man in något faktiskt... Sten från fastlandet. Ja, sten, bra. Sten från fastlandet. Och så säljer de idén till Kina. Så blir det bra. Det blir det säkert. Så blir det dyrt här i alla fall. Ja, just det. Men det ska vi ha på andra sidan i det har visat liv i går. En kvävefjäll och en fosforfjäll. Släppt ut militära hemligheter. Ja. Men det är tillräckning åt det här hållet ifrån det också då, att det inte åt andra hållet. Nej, det kommer dit. Det kommer hit. Ja. Mitten på har det väl, vad kan det vara? En halv kilometer den riktningen ungefär. Och sen går det andra hållet. Det sen går det andra hållet. Precis. För allt vatten på den sidan om den vattendelen där rinner hit och till små vattendrag faktiskt. Det är just det här. Jag vet inte vad det är för det här. Nej, det kan inte vara med 100 hektar. Nej. Som fångar redan. Ungefär så.